Hallå, hallå och välkomna tillbaka till Metro Last Light igen. Jag var precis åkt ner med den här lilla liftskiten. Var fan kom vi ifrån? Där uppifrån kom vi. Och så höll de på att skjuta massa sånt skit där borta. Jag antar att vi ska ner här. Kanske kan jag klättra upp på denna? Nej. Ska vi ner ännu mer? Fan. Det låter ju en massa skit där nere. Det är länge... Inget bra att gå ner här då, va? Okej, kan vi smyga runt och förbi hyfsat? De håller på att flänga runt. Ska de stanna här? Fan. Jag har inte ammo för detta. Han tog vi ganska lätt i alla fall. Det är en där uppe. Är det bara han här också eller? Det låter definitivt som att det är fler. Kolla nu när jag blir upptäckt. Var det deras? Snubbar detta eller? Eller? Det var inte riktigt härifrån de sköt och höll på, men de kanske gick igenom denna vägen då och så förlorade de några stycken. Fan, jag sitter illa. Kan jag savea den? Känns som att det bara är en väg att gå. Och det är ner. Försöka smyga runt det där ser ut. Jävlar vad han lät här. Jag tror det har blivit upptäckt. Försöka kolla oss borta därifrån i alla fall. Ja, alla äter. Gött. Käften. Ja, han äter en sån liten jävel. Wow, du drog det! Oh, tja! Hallå, jag går åt detta hållet. Får ta vägen. Tack. Okej. Det gick hyfsat tills det sket sig. Okej, ska vi beva ner denna? Nej, vi ska bara dra i denna. Bra jobbat. Och då händer... Vatten kommer. Oh fuck. Tja. Ska vi behöva... Wow, du kom där, ja. Tja. Käften. Wow, tja. Förlåt. Spring. Wow! Jag vet inte om jag sköt båda skotten där. Men jag fattar meningen. Ska vi gå någon här va? Kolla nu. Jag trodde han var närmare. Wow! Aj! Asjobbigt att man förlorar sprinten. Wow, in i hålet! Varje gång man blir träffad, förutom där. Är den framme eller?
Eller kallar han tillbaks dem? Eller vad fan händer? Okej. Okay. Inte ner. Nice. Det går inte fort. Men det är ganska okej okay för att vara vatten. Okej. Okej, slösar jag ammo där. Ett skott. Slantig. Oh nej. Okej, är vi fast här nere med han så måste vi döda han. Skit. Vad har vi här? Vi har... varför inte? Wow! Lite nära. Okej. Wow, jävlar, där kom det. Jag såg ingenting för det var så mycket eld. Åh, jävlar. Wow. Jag vet inte om vi ska döda han. Ja, vänta här nu. Vi kanske ska få han att kollapsa alla sådana här. Ja, kanske ska vi nog. Kom då. Ja, bra jobbat. Göm dig i väggen. Detta känns lite osäkert. Oh fuck, han vände! Han lurar mig. Okej, fortfarande. Okej, nu faller den ner. Vad ska vi göra nu då? Okej. Jag trodde hela stället skulle kolla. Okej, nu stack han. Jag trodde hela stället skulle kollapsa och mosa sönder han. Okej, tydligen inte. Okej, vad fan hamnar vi nu? Ännu längre ner. För knapp. Nej! Wow, tja! Wow! Ja, vi har en stor pelare. Kom igen, stäng ner denna. Kom igen då. Okej. Wow. Okej, ska du sticka nu eller? Eller skulle jag ha skjutit på den massa nu? Okej, jag skulle ha skjutit på den massa. Oh fuck. Jag har ingen healing! Har du fått ont eller? Det blir tokig. Det här är en pelare till. Wow! Oh nej. Var den andra jäveln? Var den lilla jäveln? Oh nice. Då fick han. Okej. Varför blev det som musik? Okej. Det är kanske lugnt. Jävla högt det blev. För högt kanske. Vad är det för hål? Ner i hålet kanske. Ja, skydda huvudet.
Aj! Okej. All the roads lead to Oktavreskaya. The dark one is there. Anna is there now too. In the hands of my enemies. The hands of the traitor. Lesnitsky. Oh, han ska dö. Okej. Okay. Saving, nice. Det känns lite säkert här. Gött lite ammo. Är det hon? Jag ska säga klättra upp till henne här då. So who is this girl again? A hostage. We'll use her for negotiating with the order. Just make sure she wears a gas mask. If she's infected, she's dead and of no use to us. So what do we do with her? Lock her up and keep an eye on her. Anything happens, it's your head. I'll come get her when we're done here. Okej, han kommer få någonting i huvudet, så det vet jag vad det är. Okej, ska vi se. Okej, vi får inte gå till andra hållet, så jag antar att vi ska hit då. Nej, men tillbaks. Nej. De kanske inte ville att man skulle se det, eller? Okej, ser det hyfsat säkert ut, kanske. Jag litar på han. Uh-oh. Fan, du var bort oss så snabbt. Plocka skit. Nightvision går... Wow, släck dig! Släck dig! Lampan! I'm done for... So... So listen... The Reds... They knew of the infection. They came on the second day. No one had died yet. But they came... With the flamers. How else could they have known? Go. Tell everyone. Tell. It was the Reds. Ja, det var du. Jag trodde det var där inne. Okej, då hade jag kunnat titta på det åtminstone när du pratar och säger något viktigt och du ska dö. Det är en savear, gött. Inget. Lite skit. Okej, kan man paja de här lamporna eller? Uh-oh. Quit your yapping, soldier. We're short of people for the unloading operation, so go and get those two on the double. They have to be at the storage in 2 minutes. Go! Yes, sir. Jag tror han hörde det. Okej, okay, de är nog inte så jättemånga där.
Okej. Okay. Lär jag så då, han verkar inte röra på sig. Så jävla mycket lik och sånt här, så jag tror inte de saknar han. Åh, där har vi en till. Kan vi komma upp där, tro? Nu. Vad tar han vägen då? En kniv. Fan. Hopp. Och det var bra kastat. Där nu. Ja, det var bara den. Lät som att det började brinna en granat bakom. Det gick ju hyfsat bra. Eller inte. Ja, oh, skulle kanske släckt. Vad bränner de? Okej. Här syns vi ganska bra. Kan man ner? What do we have here? Got it. Why the hell? Who goes there? Jag vet inte om jag vågar gå ner och släcka där. Ja, det gör jag nog. Oh, shut. Who's there? Fan, syns ju överallt. Ska vi krypa igenom här? Fan, vad ljus det är. Nej! Tja, där var du. Hon såg inte mig. Hey!
Fan! Kan du stå still så jag kan skjuta dig? Okej, det var nog alla. Vi har bara hittat ut härifrån. Okej, här kunde man gå förbi. Det här har vi nog inte varit, nej. Okej, här... Operation is progressing as planned and will be completed within an hour. Well, the experiment has been successful. We need to report this to General Corbett. Will you go? Yes, sir. Okay. Lesnitsky brought her. Says she's a hostage for negotiations with the Order. Although we all know what sort of negotiations they're having. Han går upp så jävla mycket. Fan vad det ska vara ljus då. Nej inte. Om ni har tagit reda på det. Whoops. Inte som planerat. Och han dog inte. Han är... Fan står du där bakom för du är dum i huvudet eller? Känns lite ovant att sikta med denna nu. Är lugnt eller? Det känns som att jag behöver röra på mig för det är precis att man har filt så att det räcker. Fuck, det där var kanske lite dumt. Eller? Okej. Okay. Var fan sköt han ifrån? Nej, jag siktar för högt upp hela tiden. Fuck. Upp, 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 upp. Okej, vad är du? Wow, okej, okay, de levde. Chilla! Jag behöver filter och skit, detta tar för lång tid fan. Nej, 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 nej. Ah! Aj! Åh, fan!
Och så han hoppar fram där faget. Okej, en till. Eller? Okej, jag har nog inte mycket filter nu. Kan man se det här? 11 minuter. Eller något. Vad var det? Var det en gasmask eller något? Kan inte gå in där ändå. Ja, här har vi en stor röd dörr. Kan det vara hit vi ska? Wow! Okej, kan vi skjuta? Jag sköt han i huvudet. Why did you do that? Jag vet inte. Kanske skulle väntat. Skulle det hända så? Eller finns det något annat sätt? Ja, det hade det. Okej, är vi körda? Är det vårt folk? Nej. Eller? Var det för sent? Eller? Antar inte det att det var för sent för oss, men... The big picture is horrifying and unbelievable. I will tell the others about this, but I still can't make myself believe it. The Reds have infected Oktyabrskaya, a peaceful station denizens of which never suspected anything, with an unknown deadly virus. And then their mop-up squads entered it under the pretense of saving the station from the epidemic, and eliminated everyone they could. Women, children, old people. To prevent the infection from spreading. And if all this is true, then me and Anna could be infected too. We've been saved from being killed, but we don't know if we're going to survive for long. Nej, men det kanske vi får veta snart eller någonting. Men det får vara allt för denna gången, tror jag. Så får ni som vanligt ha tack för att ni har tittat för den här gången. Ha det gött, så ses vi då. Adjö!